Vi befinner oss på väg upp till Ramundberget i Härjedalen där vi ska jaga ripa. För många är Ramundberget kanske mest förknippat med skidåkning under vintern eller vandring, cykling och fiske under sommaren. Men de erbjuder även jaktpaket för jakt på ripa till ett begränsat antal sällskap varje säsong. Med en tydlig förvaltningsplan som grundar sig i ett hållbart jakttryck och avskjutning är fågeltillgången generellt god. Välkomna till ett nytt avsnitt av Jakt och jakt. Idag står vi på Ramundberget. Fantastisk vy. Vi kommer tillbringa nu 2 jaktdagar här på fjället och jaga ripa. Ripa är någonting som är helt nytt för mig. Jag har aldrig jagat ripa tidigare. Så att vi har jaktguide med oss idag. Vi har hundförare och vi har också 2 stycken vinnare från den tävlingen som vi hade för ett tag sedan som ska få följa med på de här dagarna och jaga ripa. Vilka har vi med? Louise heter jag. Ja. Lille heter jag. Så har vi Herman här. Och Herman. Kanon. Har ni jagat ripa förut? Har varit ut på ripjakt, har en stående fågelhund men har aldrig skjutit ripa. Ja. Så att det ska bli jättespännande och eventuellt kanske få skjuta ripa idag. Spännande. Vad är det för oss? Jag har en ungersk vissla på 3 år. Ja. Ung hund som jag håller på att träna. Ganska nybliven jägare. Tog jägarexamen förra året. Det blir lite nytt för dig också. Jajamän. Även om du har mer att stå på än vad jag har idag. Ja, men man har alltid mer att lära så att det är väldigt roligt. Så är det. Och du har jagat ripa tidigare? Ja, mer träningsjagat än jagat bössa. Ja. Ganska ny utexaminerad också jägare. Så att, och så har jag en fågelhund så jag måste ju se till att skjuta någonting för honom någon gång. Ja. Och det här är ju ett ypperligt tillfälle, tänker jag. Det här är ju fantastiska marker och en fantastisk dag. Så att, ja, ni känner till de här markerna lite grann sedan innan, va? Ja, har varit här både sommar och vintertid. Vandrat och åkt skidor och sådär. Så att, ja, känner igen dem lite grann. Men nu är det ju nytt att tänka jakt. Så det blir superroligt. Härligt. Och många kommer säkert undra vad är det för ras som du har med dig? en engelsk setter. Engelsk setter? Från Funäsdalen faktiskt. Ja. Fjällpilen. Så att han är 3 år, ganska färsk. Och det är en typisk fågelhund då? Ja, stående fågelhund. Precis. Spännande. Men, spännande att se om han står. Ja. Ja, det kommer att gå bra. Det kommer att gå bra. Jag tycker inte vi ska dra ut mer på det här utan tycker vi kör igång. Såg väldigt målmedveten ut och bara... Ja, nu står vi uppe på fjället. Jajamän. Och nu är det dags att dra igång. Ja. Vad är bra att tänka på nu då? Hur går vi tillväga? Det viktigaste som man kan tänka på när det gäller ripjakt, det är ju absolut att ett avlossat skott kan du aldrig ångra. Säkerheten är ju våran A och O, liksom, att vi hela tiden vet vad jaktkamraten är och framförallt vad hundarna är. I den här världen så är ju en fågelhund värd mer än jaktkamraten oftast, så att det är viktigt. Säkra skott och hela tiden ha koll på vad det är. Så kan man tänka på att riporna, när vi väl kommer på dem, kan alltså vara så nära så att de kan flyga upp ett par meter från dig och de kan flyga upp långt bort. Så att hela tiden ha kontakt med hunden. Ja. Det är ju hundföraren blir ju en väldigt viktig bricka i spelet för att sköta om 2 jägare som är framme vid situationen. Jag vet inte hur pass kraftig avans den här hunden har, men de hundar som har kraftig avans, då vill vi ha skyttarna långt fram. För då går det fort. Ja. Det säger smack och sen så är... Och avans, då är det när? Det är precis när hundarna trycker upp fåglarna. Så då gäller det att vara med. Ja. I övrigt så är det säkra skott som gäller. Den högra skytten har ju skottvinkel åt höger bara. Aldrig över så att säga, så i närheten och något annat. Och samma sak på 2 stycken skyttar hela tiden. Ja. Det är väl så vi kommer att köra nu då, och sen så är det bara att njuta av vädret. Det är sämre dag får man leta efter. Det måste vara så, va? Det är ju en social jakt, så att vi kommer ju hela tiden att gå. Jag kommer att gå med själva gänget som inte ska fram då, så att säga. Medan de 2 som
står i tur och ska fram med hunden blir de som kommer att gå mitt emellan då, så att säga, och hundföraren längst fram. Ja, det ska bli spännande. Mm. Det är helt nytt för mig så att det är mycket att ta in, men ja. Kommer du få testa på den roligaste av alla jakter? Ja, det är väl så. Det är väl möjligtvis harjakten då som kan vara bättre. Ja. För då behöver man inte röra sig och så får man äta korv. Yes, nu har vi tagit in honom en stund så han får vila lite. Han kan springa hur länge som helst, men vi måste spara lite på krafterna ibland. Så får han gå lite mer sen då. Han tycker det är förbannat kul i alla fall. Det märks. Thomas. Hallå, Einar. Ja, Nu är vi här igen. nu är alla samlade. Mm. Nu har vi sett några ripor. Om nu ska vi bara vänta in hund som är lite längre bort. Ska vi göra ett försök. Nu håller vi tummarna. Ja, nej, vi kom ju precis upp på höjden här nu då. Och så är hunden där borta som redan har gått över det här. Missat riporna, men då sprang det 10 håll. Thomas ska fånga in hunden. Så att, för den kan ju nu komma då i helt fel vind. Nu kommer han ju i medvind, Just då det. kan han ju skrämma upp. Thomas behöver fånga in hunden och så släpper vi den härifrån. Ja. Normalt så går man ju fram så här. Men då blir det när man vill närma sig. Ändå till fågeln. När fågeln lyfter har man oftast. Men innan det så, om ni slår ihop, då vill jag ju att ni inte är osäkra. Nej, Det gör för man när fasen. fågeln lyfter. Ja. Det går lite sakta och se vad han. Då kollar vi så vi ser. Här, nu rör han sig. Var beredd nu. Den här fågeln. Ja, där står han. Skjut! Bra. Bra fighter. Det är fler här. Ja du, det var kul att få se fågel men jag var inte snabb nog att skjuta. Tyvärr. Men förhoppningsvis kommer det nya situationer. Jag som är ny jägare ville känna mig helt trygg också när jag släpper iväg skottet. Men första situationen jag är med när jag får gå fram till hunden som står för fågel. Så att det är bara att fortsätta att öva. Hoppas på mer fågel. Ja, nu ser vi att hundarna jobbar runt en hel del. Ja, de lägger många mil under sig under en dag. De gör det. Jag tror vi brukar säga att vi snittar när vi går på ungefär mellan 1,5 och 2 mil. Hundarna ligger på 4-5. Ja. Så här. Och nu går vi mot vind. Nu går vi mot vind hela tiden och det är perfekt för då söker hundarna av hela området framför oss väldigt noggrant och det blir enkelt för hundarna. När vi sen vänder upp och vänder oss så vi får medvind, vinden i ryggen, då är tanken att hunden ska springa ut kanske 500-600 meter och sen söka sig tillbaks till oss hela tiden. Alltså. Ja. Så den verkligen känner av hela området. Det gör att vi inte behöver zigzacka utan vi kan gå ganska rakt. Ja. Vi sparar några mil där. Precis. Är det något ställe som man liksom kan ana att riporna skulle vilja sitta med på? Om det är en liten svacka eller vill de sitta på någon liten höjd eller? Jag önskar jag kunde svara på det. Efter 20 år så känns det som att man borde kunna svara på, men det går inte. Det är olika från, ja precis. En sån här fin dag så är det, jag skulle ju säga att de har varit och betat på morgonen och nu ligger de och vilar. Okej. Det är ganska fascinerande med ripjakt på det sättet. Så att jag vet att de hade det finns en forskning på det, de hade satt sändare på riporna. GPS på ripor för att kolla hur mycket hundarna egentligen går förbi. Och en riktigt bra hund går ändå förbi cirka 40-60% av riporna. Ja, det är så. Så att en dålig hund kanske går förbi 80-90. Ja, nu kom polisen och landade med sin helikopter här, som jag antar att ni kanske hör. Och kolla samtliga licenser, statligt jaktkort. Ja, och det var grönt hos alla så att
Nu kan vi fortsätta. Nej. Jag ser till vänster där. Jag ser huvudet där. Ja, spring. Jag kan inte exaltera då. Det är därför du säger förut. Ja, men det är bra att du eldar på lite, men du vet, jag måste vara så. Ja, han står där. Där uppe. Jajamän. Den här var snabbare, va? Är du beredd? Ja. Jag tittar till höger. Ja. Jag ska på nu. Ja, Martin, ja, vad skjut nu. Ja. Den där var avlöst. Sen släppte vi dem. De var så jävla små. Men det var bra. Grattis. Vill ni ha en rapport? Vad sa du? Vill ni ha en rapport? Absolut. Det gick bra där. Fick du det? Det var 3 stycken som lyfte. En som flög till vänster och en som jag vet inte riktigt vart den tog vägen. Och en som flög... Han var lite hård nu på den där lilla fågeln. Ja. Och en som flög till höger. Ganska lågt, men hade kontroll på hundarna. Kul! Ja, snyggt jobbat. Grattis! Tackar. Tackar. Men det var inga vuxna fåglar med här. Och där är då en ung höna liksom. Nej, jag är en kyckling. Kyckling. Ja. Nu hade vi några ripor uppe. 3 stycken. Men inget skottläge. Men nu börjar ändå hända lite grejer. Nu har vi mycket fågel. En till. Nu trycker han på ganska hårt. Normalt. Ja, gå fram, visa ner framför mig. Slå ihop nu och var beredd. Och så tänker ni på hunden. Gå framåt, du måste längre fram. Fram. Framåt. Det är ingenting om vi går upp då. Ja! Stanna! Stanna! Bra, pik. Sikt. Bra. Jag tar den. Ja. Han såg vi. Det var du. Nej, det där var nog din. Ja, det var din. Bra gjort för att Wow. lubba upp. Första ripan. Ja. Tack. Häftigt. Den satt. Satt där skulle. Ja. Ja, det blev en dagens avslutning nu. Det var väldigt bra det. Ja. Ja. Att man skulle plocka upp lite närmare. Mm. Bra Fan jobbat. vad kul. Ja.
Jag tyckte den största bedriften var ju att jag sprang. Jo, du kutar på bra. Så sa jag till Lise, jag bara, jag får inte skjuta mot dig. Jag bara, jo, det kommer du. Ja, vi ska gå och hämta ungarna. Shit vilken dag. Det här var riktigt jäkla kul. Klockan var mycket och det är dags för middag. Och i natt så kommer vi sova i stugan som ligger en bit ner där. Så att nu går vi ner dit. Efter en hel dag på fjället med flera spännande situationer och första riporna för flera av oss väntar nu en mysig kväll i Ösjöstugan. Medan middagen puttrar passar vi på att prova fiskelyckan i sjön som ligger strax intill stugan och vi hinner även med ett minst sagt uppfriskande bad innan maten serveras. Att få avsluta sin första ripjaktsdag i ett trevligt sällskap med fantastiskt god mat och en gul bubblig dryck framför brasan känns inte alls dumt. Ja, jaktdag nummer 2. Vi kom hit till Ösjöstugan igår. Allting var i ordning, det var toppskick. Bra grunder för att få en kanondag på fjällen idag också. Nu har Thomas anlänt så att vi ska gå fram och prata lite med han. Och jag tror att han har med sig ytterligare en hund idag. Ja, ny dag. Jajamän. Idag så är det lite duggare lite grann. Lite annorlunda väder än igår. Hur påverkar det här då? Påverkar väl fågeln lite grann att de kanske inte var ute och beta lika mycket på morgonen. Nej. Men vittringsförhållanden är ju bra när det är lite fukt i. Just det. Så det ska gå bra. Vi ska försöka gå runt Mellanörsson blir det väl här idag. Ja. Och sen ska vi ta höjd upp. Försöka hitta en höjd där fåglarna sitter. Ja, spännande. Ja, den andra hunden är iväg en bit bortom bergsklacken och nu tar vi och släpper på nästa hund. Och nu går det lite, fortfarande lite lågt i dalen och på väg uppåt. Jag tänkte säga, det är inte något avslaget tempo nu inte. Jaha, nej jag skiter i det. Glad att se dig. Ja. Det är en bra vind i alla fall. Se på fan vad han har löpt undan. Men ja, han kanske flyger för långt. Annars hade det nästan varit åt rätt håll. Ja, den flög in på marken. Dit kom han aldrig i vinden, vet du. Oj! Där var de. Ja, fick vi se lite fågel. Tror var en... Ja, utan att räkna, men totalt 15-18 fågel. Ja, som en ny jägare så här, om man jagar ripa. Vad är bra att tänka på, skulle du säga? Ett bra sätt att komma in i det här, det är ju att försöka hitta ett jaktprov till exempel. Ja. Ett fjällprov och sen följa med som åskådare på. Det skulle jag rekommendera. Mm. Även försöka få följa med på en jakt kanske. Mm. Och sen, ja, vad som är bra att tänka på som ny, det är ju, får man liksom ta lite grann eftersom, kan man tänka, fråga att man är med någon erfaren från första början. Precis, och vara utan bössa och bara få liksom studera hur hund jobbar. Och... Ja, precis, och se, vara med i situationen och se liksom hur det går till, så man får skapa sig en uppfattning om det innan man börjar och skjuta kanske. Det Precis. Bra tips. Precis. Men man ska alltid lita på hunden. Ja, det är så. Oftast är det en fågel där de håller på att ordna på. Ja. Och som vi har sett idag då flög det upp några fåglar och sen var det någon ensam och så flög det upp ett gäng till. Det är också ett klassiskt fel att man
slappna av. När det har gått fågel en gång och så bryter man börsa så har man ingen patron. Nej. Och så går det upp 1 eller 2 gånger till. Ja. Ja. Då fortsätter vi. Jajamän, kom igen faktiskt. Ja. Är det det? Nu kan vi gå fram sen här. Ja. Se till när vi kan peta i sen. Ja, lägg i så ni har, men behöver inte slå ihop än. Nej. Rör han sen här bort. Kik! Nu är det snabbare. Nu kan ni slå ihop, men tänk på att inte skjuta rakt över hunden. Ja. Bra nu. Stannar. Sitt. Hörru. Töpping. Töpping. Sitt. Sitt. Bra. Ja, men det är inte helt lätt. Stoppa. Ja, vi hade en fin situation. Ja, hon gjorde ett kanonarbete där. Ja, det var fint var det. En fågel bara som fick lite... Flyg vidare. Jag fick lite hjälp med lite luft bakom vingarna där bortöver. Ja. Så nu låter vi hundarna reda ut utifall det skulle kunna vara någon mer fågel här. Sen kopplar vi en hund och så går vi vidare igen. Men nu har vi fått sett ett fågelarbete igen. Och alltid lika spännande. Ja, det är kul. Se när de verkligen fryser is här. Ja, det är riktigt roligt. Ja. Ja, nu kommer vi faktiskt ta sikte mot bilarna. Vi kommer ta oss igenom lite björkskog här, ungefär 1,5 kilometer. Det är där vi är kvar. Och ja, Lillis hund Herman, han börjar känna sig klar för dagen, lite sliten från igår. Så att vi sakta men säkert så rör vi oss tillbaka. Ja hörni, 2 dagar. Men jakt, det går snabbt. Jajamän, vad kul har det varit. Ja, jättekul att ha er med. Ja, det är vi som ska tacka. Det har varit fantastiska dagar. Hoppas ni har tyckt att det har varit givande. Otroligt givande, lärorikt, roligt. Härligt. Och du Lilly, du har fått skjuta din första ripa. Jag är lite speechless kan man säga. Härligt. Ja. Och du är ett steg i rätt riktning. Ja, jag har ju lyckats bomma 2 stycken då istället. Men så kan det vara. Så det är mycket att tänka på. Det är hundar och det är liksom, ja. Men man känner att man tar ett kliv framåt i alla fall. Och idag kändes det bra hela vägen fram till skott. Men sen var det bom och det är sånt som händer. Så kan det vara. Så kan det vara. Riporna ska ha sin chans de också. Jajamän. Absolut. Ja, men jättekul verkligen. Och nu har vi några 100 meter kvar till bilarna bara. Jag tror att hundarna är trötta. Mina ben börjar ändå kännas av lite grann. Jajamän. Där nere väntar en 3-rättersmiddag och lite bastu. Det blir härligt. Det kommer inte göra ont. Nej, tror inte det. Vi har Så en fin kväll att se fram emot. Ja, och sen imorgon blir det Dagar också. avfärd. Verkligen. Och vädret och allting har ju varit toppen. Det är inte mycket man kan klaga på. Nej. Ingenting. I princip ingenting. Vi tar väl och börjar knata tillbaka till bilarna nu. Det gör vi. Nej, det finns nog faktiskt inte så mycket att klaga på. Den otroliga miljön vi har fått jaga i, det varma bemötandet från alla vi träffat och inte minst att få fälla sin första ripa. Det här är en jakt som jag kommer bära med mig länge och garanterat göra igen. Stort tack för att ni har kollat och sist men inte minst, skitjakt på er.